känner mig lite typ ringrostig eller off med att ta upp kameran. Men jag tänker att vi ska ha en rolig video med lite mix från både lite gravidsnack men också lite typ vlogg. Men det känns typ fel att ta upp kameran för att gud, jag kan typ inte prata om det för att jag tror att jag kommer börja gråta. Men en kompis till mig var med om alltså det absolut värsta tänkbara man kan vara med om typ i veckan. Så att ja, jag har liksom inga ord och jag känner inte att det är någonting jag kommer prata om, men bara så att ni förstår varför jag är lite off liksom. Det är svårt att typ ja, jag bara känner att livet är så sjukt orättvist och det är så hemskt att vissa personer kan gå igenom liksom sina livs bästa dagar eller vad man ska säga, och andra människor är i sina olyckligaste dagar i livet. Alltså förstår ni vad jag menar? Att det är så, ni bara no shit, det är liksom så det ser ut. Men det är, livet är så otroligt orättvist och ofattbart och skört och fan vad man, gud nu börjar jag gråta. Fan vad man bara ska uppskatta varenda dag. Ja, jag måste ta en liten paus så kommer jag tillbaka. Okej hörni, jag har hämtat lite cookie. Jag tänker att vi ska sätta oss och prata lite gravid-update. De som inte tycker det är roligt att lyssna på det kommer ju tycka att det är så tråkigt. Men det är så många som vill att jag ska köra typ gravid vecka för vecka på min kanal. Alltså lite så här update varje vecka. Så att, alltså, och som jag sa i förra videon, att förlåt men det här är liksom det största som har hänt mig. Och jag är liksom överlycklig att det här händer mig. Så att jag kommer tyvärr bara prata om det, för det är väldigt mycket det som pågår i mitt huvud hela tiden. Jag gick fram till Jonas idag och bara, tänk vad sjukt att så här, när du träffar mig varje gång när du träffar mig, nej men typ så här, att jag är 2 personer just nu, att jag går runt med en till person hela tiden. Han bara, ja så är det. Ja, det är väldigt väldigt mysigt. Och nu tror jag att det här är typ, nu vågar jag äntligen börja liksom tro på det. Innan har jag varit så orolig och varit så här, är det verkligen någonting där inne? Alltså jag har ju verkligen hållit på så jävla mycket. Men nu tror jag först efter nipten att allt det såg bra ut. Och sen efter kubben, som var då för 1,5 vecka sedan när ni ser det här, att det också såg bra ut. Då känns det som att så här, nu kan jag våga tro på det. Och att det liksom hade växt till sig och allt sånt där. Så att det känns så jävla mysigt. När ni ser det här nu då så är jag i vecka 16. Men när jag spelar in det här några dagar innan så är jag vecka 15. Så att jag vet, just nu vecka 15 så är jag size av en apelsin. Men jag vet inte vad vecka 16 är. För att jag kommer givetvis inte tjuvkika vilken frukt det är. Men jag har ju också börjat en ny liksom serie på TikTok som jag ska försöka upprätthålla. Och det är att varje vecka så ska jag laga något slags recept som är i sizen av bebisen. Så att förra veckan gjorde jag, då var det en citron. Så att då gjorde jag en citronpasta. Och sen den här veckan tänkte jag att jag ska göra apelsinmarmelad. Ni kanske får hänga med på det. Det är ju en serie på TikTok, men jag kanske kan ställa er på något hörn. För att det är alltid ett gäng som skriver att de vill att jag ska dela här på YouTube också och inte bara på TikTok, för de inte har TikTok. Och då säger jag, skaffa TikTok, det är ju världens roligaste app. Vi är inte för gamla, girls. It's for us 30 plus också, jag lovar. Men just det, jag tänkte i alla fall, gud att jag blev andfådd av det där. Jag tänkte i alla fall att ni var så många som undrade om jag har filmat mina nära och käras reaktioner på graviditeten. Och det har jag ju givetvis gjort. Alltså, vem tror ni att jag är? Jag är ju så nostalgisk person, så att
liksom ha alla de här stora grejerna filmat är liksom så viktigt för mig. Jag kan liksom sitta och kolla, alltså jag sitter liksom någon gång i veckan så sitter jag och tittar på olika klipp med när jag liksom vill återuppleva. Jag är ju så nostalgisk av mig. Så att bara häromdagen så satt jag liksom och kollade igen på vår förlovningsvideo på TikTok. Och Jonas känner ju liksom igen ljudet by now för att jag har kollat på de här olika klippen så många gånger. Så han bara, kollar du på förlovningen? Jag bara, japp. Han bara, du är för rolig. Jag älskar att liksom kolla tillbaka på sådana här stora händelser och återuppleva mina liksom känslor man hade. Så att det är det mysigaste jag vet. Så att givetvis har jag ju försökt så gott det går filma alla mina nära och käras liksom reaktioner. Jag tänker att vi kan visa, alltså att jag kan visa reaktionerna var och en för sig, så kan jag liksom kommentera lite. Så reagera på på reaktionerna. Eller är det bara jättelame? Nej, jag bestämmer. Okej, ska vi börja med vänner och sen familj. Dagen efter att jag hade plussat så träffade jag ju Moa och Lojsan. Och vi skulle fota och så på slutet så var jag så här, kan inte vi ta en liten video också? Och det var så jävla kallt. De bara, okej, men en snabb typ så här. Så jag tänker att jag ska visa videon. Bara på slutet så ser man att jag liksom, det tar så lång tid för mig för att jag tänkte att jag skulle visa testet på mobilen. Och de bara, vad är det du ska visa nu då? För att jag höll ju på och fippla så länge med mobilen liksom. Men det är så gulligt. Så här kommer den. Vad är det du ska visa? Ja, eller vad gör du? Får vi se? Ja. Nej! Jag skakar så mycket. Men det är verkligen något som måste. Och sen några dagar senare så hade jag så här julmys med så här adventsfika typ med kollegegänget. Så då blev det att jag berättade för dem och de fattade ju, men de vågade ju typ inte. Alltså det är så dumt att man bara, om jag har haft ett missfall och de vet att jag har försökt under en väldigt lång period, så kanske det är bra grej att liksom vara tydlig med att man är gravid och inte så här låta dem få gissa, för det är klart att de inte vågar säga så här, är du gravid? För att det är jätteokänsligt om jag inte var det. Okej, vart var jag? Kollegetjejerna träffade jag och en av de tjejerna är också gravid och det är så jävla mysigt. Så att jag outade till dem genom att säga så här till henne, jag önskar att hur kul hade det inte varit om vi var gravida samtidigt typ, och så gav jag en blick. Och det var ju det som var så dumt, för att man bara, du kanske ska vara tydlig, ta upp ett test så att de inte står där och bara, ja det hade varit kul men nu är det inte så. Alltså så här jättestel stämning, stackarna. Men det blev bra ganska snabbt, så att ni får se. Det hade varit så mysigt om jag var gravid samtidigt som dig. Är du det? Alltså det är jättetidigt. Igår? Nej, i veckan. Men det är liksom så smart. Oh my god. Åh, roligt. Jag vet. Så jävla gulliga. Alltså jag blir så varm i hjärtat av hur fina människor jag har runt mig som är liksom så genuint glad för min skull och allt sånt där. Sen träffade jag Gertrud och vi var iväg på en staycation tillsammans. Och jag berättar för henne och hon är så gullig. Gissa vem som är gravid? Skojar du? Jag sa ju det! Ja, grattis! Du får inte fråga, jag måste ju berätta för dig. Du skojar! Sen träffade jag Tully på ett event och hon var så jävla jobbig. Peak Tully, jag har redan sagt det till dig. Att du får inte hålla på sådär. Då går hon liksom fram till mig på eventet. Alltså, för att jag dricker alkoholfritt. Man bara, för det första, det är liksom en lunch. Det borde inte ens vara en grej att man reagerar över det. För det andra, jag har liksom problem med fertiliteten. Man kanske inte ska gå runt och fråga om jag är gravid. För att uppenbarligen har jag ju svårt att bli det. Men hon springer liksom fram och bara, du dricker alkoholfritt, är du gravid? Man bara, tror du att jag ska svara ja? Öppet så här på ett event. Och så säger hon, för jag såg också att du, jag vet att du drack alkoholfritt på Moas event förra veckan också.
jag bara, fy fan vad jobbig hon är. Men då, jag sa ju bara någonting typ om att medicinen jag går på nu så får man inte ens dricka, men bla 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 typ så här. Och sen när vi kommer ut från eventet, då sätter jag upp kameran och bara, jag är gravid. Och hon bara, jag visste det. Jag bara, ja, men kan jag få berätta själv? Men det blev väldigt kul. Jag är gravid. Hur kunde jag veta det? Jag visste. Och sen Klara, så roligt. Jag ska se om hon har videon på som hon filmar sen. För att, jag vet inte om ni vet, men man bara, ingen har missat att hon också är gravid. Och det är så jävla kul att vi bara är några dagar ifrån varandra. Så att vi skulle ses på en pedikyrdejt. Jag ställer upp kameran och säger så här, just det, hallå, jag måste filma en TikTok-vlogg över dagen bara. Så kan vi filma typ ett intro. Jättekonstigt, hon måste ju typ ha fattat. Men hon fattade typ inte. Ställer upp kameran och så berättar jag. Du driver jag själv. Jag blir så glad, Joffe. Och efter att jag har berättat så säger hon, alltså hon är bara liksom glad för min skull, kramar mig, allt sånt där. Sen säger hon, just det, jag ska också filma en grej. Så sätter hon upp sin kamera och bara, jag är också gravid. Jag bara, nej! Alltså det var så jävla sjukt. Det var så roligt. Alltså, och så, vi kunde inte sen hålla käften på den här pedikyrdejten, för vi satt ju bara, vilken vecka är du? Alltså när har det här hänt? Alltså det var det alltså förstår ni vilken dröm att man berättar för en nära vän att man är gravid och den berättar att den är gravid tillbaka. Alltså det är så jävla kul. Sen måste jag ju bara lägga in alltså Jonas grabbar, för att det är den roligaste reaktionen. Nu har ni liksom fått se så här, de flesta tjejerna som är så här super emotional och är så här, blir så glada, och det är liksom så fint. Och sen när Jonas skulle berätta för sina grabbar, de hade typ en AV och skulle gå ut och dricka öl och köra dart. Och jag var på gymmet och promenerade på bandet typ. För jag tänkte att de skulle få ha grabbkväll liksom. Och sen så ville Jonas då berätta den här kvällen när alla grabbar var samlade. Det var liksom perfekt tillfälle. Men så ville han inte, eller han var ju såhär, när kommer du hem? För det är ju mysigt om du är här när jag berättar. Så då när jag kommer hem så tänker jag att jag hade liksom redan sagt till honom att jag ville att han skulle ta upp kameran. Men jag visste ju att det fanns en risk, eller en stor risk, att han inte skulle ta upp kameran, för han gör ju inte sånt. Och jag, som jag nämnde i början, är ju så jävla nostalgisk, så att jag tycker det är så mysigt att ha de här grejerna filmade. Så att när jag kom hem då så var jag så här, okej, men nu kanske han säger något som helst. Så då la jag bara mobilen, satte den på filma, så att vi i alla fall skulle få med ljudet. För att jag vill inte heller så här, stå så här med en kamera på Jonas kompisar liksom. Jag ställer kameran så, och sen direkt när jag kommer in så säger Jonas, just det grabbar, just det gravid. Ja, ni kan ju höra hur de reagerar, men det är det roligaste. Det är liksom, fy fan vad söta grabbar, så jävla genuint glada för oss. Stående ovationer, busvisslingar, alltså ni måste lyssna. Just det, egna. Och nu till familjeklippen då. Det här är ju alltså framförallt mammornas reaktioner är ju det som såklart kommer ligga mig varmast om hjärtat. Jonas pappa var vi jättetaggade på att berätta för. Men tyvärr så blev ju det spoilat, som jag nämnde i min, liksom, när jag gick ut med graviditeten. Så tråkigt. Och när vi skulle då, för då blev det spoilat för honom på lördagen eller söndagen. På söndagen tror jag. På måndagen träffade vi honom. Det hade vi liksom redan bokat in, att vi skulle ha en sån här bowlingkväll och köra lite, ja, men som en minijul med honom. Och då tänker vi så här, okej, men nu ska vi, för det blir också konstigt så här, första gången man träffar honom så vill man ändå så här, grattis farfar, du ska bli farfar typ. Så att vi har liksom tänt ett tomteblås i hans trapphus. Så att när vi ringer på så står vi med tomteblåsar. Och då öppnar han kaosig med raklödder i hela ansiktet och bara, åh, jag är inte redo, kom in. Och vi bara, hallå, farfar, grattis farfar typ. Och han bara, åh ja, shit typ så här. Så det blev inte riktigt det här emotional liksom stunden som vi hade tänkt. Men han är så jävla gullig, för att han är ju sån liksom mjukis at heart. Han är ju väldigt liksom hård, typiskt så här pappig utåt, och sen så är han värsta mjukisen inuti. Så att
när vi bara sitter sen, för det första så öppnar han en flaska bubbel för att vi ska fira liksom. Så när vi sitter och skålar lite, jag dricker givetvis inte med alkohol. Om man ens behöver kommentera det, känns sinnessjukt. Så att de andra dricker bubbel och jag dricker bara bubbelvatten och så skålar vi. Och då helt plötsligt när vi sitter och pratar om något annat, då blir han helt tårig och bara nej, nu kommer jag på den. Jag kan inte, jag blir helt blödig. Så jävla gullig. Så att det var liksom flera tillfällen som jag ändå fick med honom som jag är så glad för. Även nu efter att vi kom hem från Kambodja så skickade han bilder, för att han är i Thailand. Så skickade han bilder från Thailand och så skrev jag vi saknar redan Kambodja, gud vad härligt att du får lite solnjut typ. Och då skickade jag så här, bebisen är en lime just nu. Och då skrev han typ så här, hur mår bebisen i magen typ. Då skrev jag bara, det är så bra så jag känner ingenting, men den är tydligen lika stor som en lime. Och då skrev han så här, nej sluta, jag stört gråter själv på stranden just nu. Alltså hur gullig. Jag får panik. Det är så jävla fint att Jonas föräldrar, att det är liksom första gången de får barnbarn. För att det känns som att det är så speciellt för dem. Så att Jonas pappa skriver ju såna gulliga meddelanden. Och Jonas mamma skriver liksom för att hon vill bli inbjuden i mina appar så att hon också kan följa bebisens utveckling. Man bara, ingen utomstående förutom eventuellt liksom ens egna partner som är förälder till barnet bryr väl sig så mycket. Men det är så jävla gulligt att hon bara, när ska jag få bli inbjuden till appen? Jag vill se hur det går, liksom vilket stadie ni är i och bla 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 typ så här. Nej, det är så fint. Det är så himla mysigt att få uppleva det här. Först berättade vi för min brorsa och hans tjej, för att vi träffade dem innan. Den videon är skitdålig, får se om den ens kommer med här. Men då satt vi liksom på en restaurang för att vi skulle ut och vi skulle få vår födelsedagspresent, jag och Jonas, från både alltså Alexander men även Johanna och deras partner, så att båda mina syskon. Och när vi då tar jag bara upp så här och bara, jag är gravid. Och är vi taggade på att du ska bli mormor? Va? Jag är gravid. Till det bästa av allt då, Johannas reaktion, alltså min syrra, och mammornas reaktion. Backstory på Johanna var ju att hon, jag berättade ju också det i förra videon, att hon har blivit så bra på att manifestera. Så att hon har ju sagt till mig, när jag berättade för henne att jag skulle ta den här sprutan och att det var, då var hon så här: nej, det är den 11 idag, det är skitbra portal, ni måste typ så här manifestera att det blir en bebis, för det är liksom värsta datumet, alltså om ni tror på det så, alltså ja, så att när jag träffade henne då 2 veckor senare eller vad det var, när liksom vi hade kunnat ta testet, så tog jag upp testet och bara, du, det där med att manifestera, det verkar ju funka. Så ni får se klippet själva. Men hallå, vad heter det där med att manifestera? Aha. Åh gud, det tar en stund nästan. Nej men, jaha, men vi har ju... Och sen mammornas reaktion, så mysig. Det var ju på själva julafton. Vi hade liksom sparat att jag hade träffat mamma på någon lunch innan, som var skitjobbigt då att inte berätta, och sen har jag pratat med henne i telefon några gånger. Men vi ville ju verkligen berätta face to face, och sen tänkte vi att det var perfekt tillfälle att berätta på julafton när vi skulle ha båda där samtidigt. För att Jonas mamma och min mamma har ju blivit jättetajta, så att det är så mysigt att de verkligen har funnit varann. Och vi visste ju bara hur glada de skulle bli, för båda de vet ju om liksom hela resan vi har gjort, allt sånt där. Innan maten så var vi så här: hallå, ska vi börja med att ge julklappar då kanske? Och jag har ju givetvis bara någonting till mammorna, för då hade jag liksom satt ihop en så här mysig goodiebag till båda. Och det var så jobbigt för att då satt ju Jonas mamma med hennes kille i soffan. Så jag bara, kanske båda tjejerna ska få sitta bredvid varandra när de öppnar paketen bredvid varandra. Sen så sa jag då att de får börja med att öppna det här paketet, för att det hade de samma. Och där i låg ultraljudsbilden, den lilla liksom, när det är en liten räka, men när vi fick se hjärtslagen. Och sen ena fick en liten mössa och den andra fick en liten strumpa. De typ fattar inte först, ni måste se klippet alltså. Det var jag som. Vad är det här? Vi får bli utanför. Nej! Nej! Vad är det här? Men gud! Åh herregud! Åh herregud! Så
mysigt och så fint. Alltså man ser ju inte mig för det är så långt ifrån tyvärr. Men jag började gråta så mycket. Alltså jag sitter liksom och alltså, har sån sjuk hjärtklappning och bara... det var så jävla mysig känsla. Och bara få berätta de här fina nyheterna. Och de blev ju så sjukt glada och båda började gråta så mycket. Så det var så sjukt mysigt och gulligt. Sista reaktionen var ju till pappa då när vi var i Kambodja. Så att direkt när vi kom ner dit och träffade honom så gav jag honom, alltså alla de varsin julklapp. Och så fick pappa svensk choklad som han älskar. Alltså jag har ju ärvt, ni vet ju att jag är besatt av Marabou. Det har jag ju ärvt av pappa. Och så hade jag tagit då 2 stycken polaroidbilder på magen när jag håller testet. Ett på magen när jag håller testet och ett på mig när jag håller testet så här. Och så tar han upp första bilden som bara är på magen. Jag bara, det var någon bild där i också. Tar han upp bilden och bara, baby 2026. Han fattar liksom inte. Jag bara, det var en till bild. Och då ser han ju att det är mig med. Och då bara, wow. Och då tror jag att jag säger, jag är gravid. Och han bara, wow. It's Norwegian. Och sen det var någon bild där. Baby. Wow. Wow. Och det var också så gullig reaktion för att alltså återigen pappor kanske inte, alltså man tänker att de kanske inte ska riktigt ha sån reaktion, men han har ju också, vet ju också om liksom med missfallet och har ju verkligen varit så här, hur går det? Och alltså så himla fin. Så att det var så gulligt. Han brukar inte vara den som är liksom bäst på att visa sina känslor, vilket kanske är vanligt hos killar liksom. Men det var så gulligt att han bara wow. Ja, så himla mysigt och ja, jag är så jäkla glad att jag har det sparat. Favoriterna är ju såklart alltså mammorna och Johanna tror jag. Men Jonas killkompisar är ju också alltså legendarisk reaktion. Alltså det är verkligen så här, kan få en på så bra humör när man lyssnar på den och bara soja. Herregud, så kul. Det var i alla fall reaktionerna. I'm back in the sofa and it's a new day. Ni bara, kan du filma någon annanstans ifrån än från soffan? Svar nej. Nej, jag skulle ju filma biopremiären igår. Vad bra det gick. Alltså det var så mycket folk inne på så att vi fick upp klaustrofobi bara för liksom försökte få platser inne i själva salongen. Glömde helt bort att filma där, men man fick ändå inte filma på bion såklart. Och själva filmen, oj vad jag grät. Och Johanna också. Jag, Johanna och sen mötte vi även upp Moa och Fanny. Var där och jag och Johanna, det kändes som att vi var de enda som grät i hela salongen. Alltså det var knäpptyst och vi satt och bara det när man verkligen försöker hålla tillbaka för att man bara det är liksom ingen annan gråter. Det lät som att det var någon annan som snörvlade, men fy fan, jag får gåshud igen när jag tänker på det. Ni måste se den filmen, den var så bra. Och alltså det bästa som jag tycker när man kollar på film är att man verkligen ska leva sig in i det. Man får liksom inte vara för cool. Förstår ni vad jag menar då? Det var ju flera i salongen som när man liksom levde sig in i det, så bara för att typ Jacob Elordi tog alltså tröjan så skulle de hålla på och ropa och bara woo! Och man bara, men kan ni sluta? Alltså jag håller på att liksom leva mig in i det här nu. Jag vill inte att det ska, alltså förstår ni vad jag menar? Att jag vill låt mig vara i min töntiga bubbla. Because I love that. Och det skönaste som finns är att gråta till film. Men för fan, det var så jobbigt. Alltså jag grät så mycket. Moa fick liksom ta upp servetter och skicka till mig. Jag bara, tack. Ja, den var så jävla fin. Och som sagt, lite cheesy. Men jag älskar det. Det är typ som The Summer Turned Pretty. Den är också den är cheesy på ett annat sätt. Det här var mer cheesy att så här, and I yearn for her love, and I will lust her every day of every... Alltså riktigt sån Romeo and Juliet gammeldags liksom. Jag sitter för övrigt, jag ska spela in lite samarbeten idag. Och då håller jag nu på att avnopprar några plagg. För att jag har typ bott i det här mjukissättet och jag tänkte bo i det idag igen och spela in samarbetet när jag, alltså för att jag vill ha ett nice mjukissätt som jag känner bekväm med. Och det här är ju det bästa som finns. Alltså nu tror jag inte att ni ser
så bra. Vänta, jag ska se. Ser ni liksom, här är onopprat och här är nopprat. Alltså det är så jävla nice. Jag ska göra tröjan jag har här under också, för den är också så nopprig. Att steama plaggen och att noppra plaggen, det är life changing, för att man ser så jäkla put together ut. Jag har bara en sån här från Philips som funkar så jävla bra. Haft den länge, men man är inte jättebra på att använda den liksom. Sen tänkte jag också passa på att prata om, för att det är ni är många som undrar om vi kommer ta reda på könet. Och givetvis kommer vi göra det. Jag har givetvis liksom tänkt, alltså ni vet ju hur jag funkar. Givetvis vill jag filma en gender reveal. Vi ska se vad vi vill göra bara. Jag tycker att det är så svårt, för att jag tycker ju att det är gulligast och typ finast när man kör liksom en tårta. För det första så känns det som att alla har kört ballong eller tårta. Och nu har man ju fått upp massa nya sätt att göra på. Men dels de här sjuka, typ när folk har så här fyrverkerier eller såna poppare, öppnar typ garderob och så i garderoben så är det bara den färgen på kläder, på babykläder. Eller att man kladdar ner varandra med färg och sen så tittar man och så den färgen de har, det är barnet. Gud, det känns som att det finns så många kombinationer. Men jag vet liksom inte riktigt vad vi ska göra. Vad tycker ni? Jag tycker att det är så svårt. Även öppna presenter har jag sett att man så här öppnar och så är det typ en liten nalle som har en viss färg. Så svårt. Min syra kommer så bra input. Hon bara, tårta är ju så gulligt och det är ju typ det finaste. Men det känns som att det blir inte lika så här, utan det blir mer så här. Medan kör man typ ballong, bara för att det blir som pop, så blir det som chock. Och då var hon så här, då det blir så här roligt med adrenalinet och att det blir liksom en chock av beskedet. Men jag vet inte. Jag sett jättemycket med blommor också, att man antingen öppnar en korg med blommor eller att man liksom blir handed en blå eller en rosa bukett. Om ni har några tips. Jag tror ju att jag redan har sett absolut varenda gender reveal video som finns online, så att det kan ju vara så att jag förmodligen redan har sett tipset ni har, men tar gladeligen emot tips. I och med att vi har gjort nytt så har vi ju redan svaret, men vi har inte öppnat kuvertet. Det ligger i en av våra skåp här. Så jävla pirrigt. Det är så gulligt för att jag sa ju typ att jag ville vänta lite med att ta reda på könet, bara för att jag tänker att det är roligare att ja, men ha någonting att se fram emot. För att nu känns det som att det hände så himla mycket samtidigt. Det var liksom, man gick in i vecka 12 som man längtade efter. Eller alltså, ja, man klarade av 12 veckor. Man hade kubben, det var nipten, det var att vi gick ut med graviditeten. Så att det är liksom allt har varit så mycket roliga grejer. Så att då känns det som att man vill ha något mer att se fram emot. För att sen kommer det bara vara en lång graviditet. Så att Jonas höll med först, men sen när vi låg här om veckan och bollade olika tjej- och killnamn, så var han så här: fan, det hade typ varit nice att ta reda på könet direkt. Eller liksom nu ganska snart, för att jag vill börja ställa mig in på vad det är för någonting, så att man verkligen kan börja. Alltså så jävla gullig. Så att ja, jag tänker att vi gör det inte allt för långt bort i tiden, men att vi ska försöka dra ut på det lite. Älskling, ja. Vad tycker du om att jag håller på att dra ut på gender reveal? Nu vill jag ju bara veta. Jag vet, det är så jävla gulligt. Jag ska ju också vara den som preppar i ordning hela rummet här. Ja, just det. För han vill också att vi ska börja, eller jag har ju liksom sagt till honom att vi måste börja ta tag i rummet. Han bara, ja men vi kan inte göra det förrän vi vet könet ju. Jag bara, nej, det har du rätt i. Vi bara insåg att helt sinnessjuka, jag har redan varit gravid, nu är det ju 104 eller vad det är. Och de dagarna har gått så här fort, så då blev det så här, hjälp, det är bara 180 dagar kvar. De här dagarna kommer ju gå så sjukt fort. Och det känns som att man skjuter upp allting för att man tänker att man har så himla mycket tid kvar. Tycker du att jag är töntig som vill vänta för att ha något att se fram emot? Gullig. Tycker jag ska säga första bokstaven på det enda namnet som vi gillar? Ja. Vi har ju alltså vi har ju, det är det som är så svårt också, för att vi har ju inga, alltså vi har ju några killnamn, men jag tycker killnamn är så svårt. Och när det kommer till tjejnamn så har vi mycket fler vi gillar. Men så vi har ju ett tjejnamn på som vi båda gillar väldigt mycket, som börjar på bokstaven M. Jag gillar ju generellt liksom mjuka namn, alltså som börjar på M, L, både för tjej och kille. Men jag tycker att det är så svårt, alltså killnamn är ännu svårare. Så att ja, det kan vi ju diskutera längre fram, men snart.
Ska vi göra gender reveal, det lovar jag.